Hej och välkommen till nyårsbloggen YouTube. Välkommen till min YouTube-kanal. Oj! Jag har ju fan dragit igång 2 gökalla 800 idag redan. Jag har ju till och med skrivit kronor på det. Man har inte skickat. Nej, man ser så. Det är perfekt höra för det här. Nu är det inte. Check out Johan. En stor tå. Känns ensam och övergiven för att priset. Men det här är den största fördelen med att köra Yamaha. Så kan man också göra. Åh, hjälmen också, den är skön. Säg inte att han är framme med kameran redan. Nej då, Simon. Nu blir det press. Nej! Kissa då! Alltså jag fick ju snö på ballen. Alltså kan du sluta filma? Jag får ju prestationsångest. Kissa då! Längre! Kissa för mamma. Ta i då! Anton! Du är motiverad. Upp och hoppa. Ut och köra en ny skoter. Det är så jävla hårt. Nej, men man känner sig jävligt van och kontrollerad och allting. Det kan väl gå.
var dumt. Kan man bli chef? Vilken färg är mustaschen den? Den gul. Åh, det var jättekallt. Vad händer? Sen Lagata. Skönt. Alltså det är så jävla vackert att gå in i garaget och så är det inte min maskin som står här. Det är så jävla bra. Vet du vad det sämsta är? Det här är inte ens nödvändigt. Och sen så märker man det här och så bara, okej, det var nödvändigt ändå. Men jag vill perfekta upp. Aj. Stressmål liksom bara. Jag är fortfarande typ bakfull eller något. Jag orkar ingenting. Jag har träffat mycket björk. Ja, där är den. Skål då! Men jag ska åter på det. Va? Jag ska ta! Bra vägen. Vart var han? Ja, så du fixar fika? Passa nacken, pappskalle. Men fitta! I nulle. Vad är det där? Nu är det, vad heter det? Dop. Fy fan vad tjusigt! Holy shit vad svårt det här var. Okay. Men du börjar ju så här med att ta på dig grejerna. Det är verkligen så.
Fuck det här. Fan vad halt det var där. Stod inte du här nyss, Jesper? Ja, jag siktar ju typ på den där björken i mitten. Sikta på björken. Jag orkar inte. Men, värt att notera nu att V-maxen tog sig längre. Bergsklättrarmaskinen. I magen! Nu rör du dig. Upp! Stenhårt upp! Hallonpåta.